allihopa och välkomna till en ny video! Vi ska testa thailändsk snacks. Yes! Ni som följer oss och har sett alla våra videos vet ju att Adrian har varit i Thailand. Ja, och han köpte med lite olika snacks. Både grejer han tyckte var jättegott och grejer som han inte har testat. Och grejer som han inte tyckte var gott. Ja. Tror jag faktiskt också att det var. Vad var det? Men var det inte en av drickorna, tror jag. Uh-huh. Jag tror att han, typ den ena drack han, vi ska inte säga vilken som är vilken nu. En av, precis, för det var hans favorit. Och den andra var inte alls god. Mm. Och en av de här påsarna här är också något som han liksom, ja, jag skulle tro att han käkar varje dag. Så vi ska testa det i alla fall nu. Thailand snacks. Ska vi visa först? Ja, det kan vi göra då. Okej. Här är något som heter Snack Jack. Och det är då, alltså formen är ju som precis, fast det är smak av wasabi. Alltså det låter ju verkligen inte det gott. Vidrigt, ja, det låter vidrigt. Sen en KitKat med smak av matcha. Ja, och den här visste inte, den är antagligen inte thailändsk eftersom det är KitKat. Men han tog med den ändå för att han inte hade sett den här. Den är jag taggad på. Så den tror vi ju inte är därifrån, om man säger så. Här är något som jag inte kan uttala vad det heter, för det står bara på thailändska. Men det är några kex, och enligt Adrian då så ska det vara smak av karamell. Är det inte riktigt chips? Jag tror att det är chips. Ja, vi tror att det är chips med pepparonsmak. Nej, jag tror att paprika faktiskt. Paprikasmak. Jo, ja, för det står det faktiskt här. Paprika flavor cracker står där. Okej, men det är lite svårt. Man ser inte riktigt. Det här är någon sorts, det står alltså milk, flavored milk tablet. Det är alltså en, som jag har fattat som en sugtablett. Eller om man nu ska bita på det. Men det är en tablett som smakar mjölk. Men när vi googlade på det här så verkar det som det är sånt man ger liksom typ så här till barn som behöver få i sig mer kalcium för att de dricker inte så mycket mjölk och så. Så jag tror kanske inte att det här klassas som godis egentligen. Men, ja. Vi får se. Sen en Fanta. Det här står det på svenska då. Det är så här kolomärket och här är det på thailändska. Jag vet typ inte vad det är för smak. Jag tror, om jag utgår från bilderna då, så tror jag att det är apelsin. Kan det vara? Kanske. Blodapelsin, apelsin. Ja, kanske. Kanske ananas. Det är nog ananas, för den är delad där, ser du. Ja, och sen är det inte det där en äckliga typ, vad heter det? Ja, ingen aning. Men den heter ju i alla fall Fruit Punch. Ja. Heter den. Vi får se. Ja. Och sen är det en till här då. Vänta. Och den heter Dang Man Manau. Dang Manau. Den ser ut så. Yes, hög tid att starta. Ja. Vad kör vi med? Jag tycker att vi börjar med något som vi tror inte är gott. Eller? Vi börjar med de här. Ja. Okej, vi börjar med de här. Det är ju så här. De har verkligen så här uppblåsta, eller vad man ska säga. Ja. De måste ju ändå ta stor plats i packningen, för det är inte så att han kan skrynkla. Okej, vi öppnar det här nu. Jag tror att man kanske... Åh, ett papper fanns det här lite med, ifall man bara vill. Hoppsan. Väldigt bra. Jag provar att göra så här som man brukar göra. Rätt att rida, tycker jag. Jag känner ingenting. Va? Känner du inte? Nej, jag får inte förstå. Okej, vi tar här, det är bra. Nej, vänta nu. Tänk så här står påse. Och så är här. Halva typ. Kolla. Jag vill inte ens äta det här. Nej, den, de ser inte jättegod ut. Okej. Okay. Ta nu. Okej. Okay. Som en liten ostbåge. Fast den är grann. Okej. Okay. Tycker du att det luktar? Jag vågar inte. Undra vad själva det här är gjort av liksom. Majs. Jag menar, ostbåga är ju ändå ost och så är det liksom där det smakar. Men vad är basen i det här liksom? De har bara lagt en wasabi som en ostbåge. Okej, vi kör. Nej. Jo. Nej, sluta nu. Vi kan inte ha smakat när det smakar. Jag vet, vi ska. Smaka? Jag ska, vänta. Alltså, det är absolut inte gott. Men det smakar inte super, super mycket. Jag trodde det skulle vara mycket värre. Eller hur? Eller vad säger du? Det smakar jätteäckligt. Ja, jag håller med dig. Jag har inget vatten här. Jag tänkte faktiskt på det här precis.
Men så, Mira överdriver ju alltid och är lite känslig i sina smaklökar. Men jag skulle inte heller vilja stoppa in resterande av den här i min mun. Alltså, det, som hon säger, eftersmaken är inte nice alltså. Mira, ta med lite vatten till mig. Vi inväntar Miris. Så, du är tillbaka. Alltså, de var så vidriga. Med varsitt vattenglas. Ja. Det blev faktiskt, för vissa saker som man smakar blir ju liksom direkt du får in i munnen så här äckligt. För både du och jag tog ju ändå två små tuggor. Men det kom efter sen. Jag ger dem noll. Först smakar det majs. Sån här som man ger till barn. Vad heter det? Majskrokar. Ja. Och sen eftersmaken, alltså jag vet inte. Nej. Nej, usch, vi är så. Så du slipper se dem. Vi kanske vill lägga något mer där. Men jag har mer papper. Jag ger noll. Ja, jag också. Jag ger 0, 0, 0. Okej. Okay. Ska vi ta den här nu då? Som, de känns goda. Ja, då ska det vara, som sagt, ändå inte. Vara någon sorts kex, tror vi. Som ska då smaka karamell. Ja, vi skulle ta den här sax. Och så mycket luft liksom. De är verkligen snåla. Oj, ja. Kolla vad små de var också. Jag trodde de skulle vara mycket större. Luktar det gott? Luktar. Men det luktar ju karamell. Vadå luktar karamell? Varsågod. Så här är det. Som små. Okej. Den här var helt okej. Alltså. När man tar den så här mot. Alltså ytan är väldigt glansig. Känns väldigt så här sockerig. Men jämför man med det här vi åt nyss, så var de ju. Jättebra. Top notch. Ja. Alltså, om jag jämför med liksom svenska kex, alltså så är det mycket godare ett bra kex, alltså är mycket godare och vad som helst. Men det var ju absolut ätbart. Ja, jag tror att de är helt okej, men alltså typ så här en trea kanske. Ja. Det var inget super. Ja, håller med. Sätter du också tre? Ja. Okej. Okay. Nej. Nej, jag sätter 3,5. Okej. Okay. Stor skillnad. Ja. Ska vi ta en rund dricka? Yes. Ska vi ta den röda? Vi tar den röda. Vill du öppna nästa? Ja. Och då var det den som hette. Vad hette den nu då? Dangmanau. Vart ser du ett G här i? Jag vet inte. Manau står det. Dangmanau. Oh, de satt inte fast. Nej, de var inte uppe. Det är så high-tech i Thailand. Okay. Jag väntar, vänta, just nu igen den här. Jag ser ju väldigt giftig ut på färgen, speciellt den här. Det är lite Ahlgrens bila. Ja. Nej. Jo. Jag skulle snarare säga att den luktar som någon sorts drink man har druckit. Den ser nästan ännu läskigare ut. Ja, det gjorde. Okej. Okay. Båda två skeptiska, ta så här lite, det tog ännu mindre än mig. Okej. Okay. Jag ska ändå bara smaka lite fort. Ja. Yeah. Får vi se om pappa vill smaka sen då. Adrian. Det är jätte. Ja. Okej, kör. Det luktar gift. Och Adrian tror jag känner att inte att den smakar någonting. Jag vågar inte ta mer dock. Så hemskt är den ju inte. Eller hur? Jag hade önskat att den var äcklig. Ja, var det där den äckliga? Ja. Nu sa du det. Ja, det sa jag. Men jag tyckte inte den var så hemskt. Så jag förberedde mig på att den var dålig. Men den här var ju inte så. Alltså, den smakar inte speciellt mycket. Nej, men den smakar inte speciellt mycket. Eller tycker du? Den får en tvåa då. För att den är inte bättre än kexen. Nej, och den känns också så här. Hade den funnits här så hade den känts så här ovärd att köpa. För att den smakar ju typ inget. Ja. Det känns som det bara är så här färgämnen. Mm. Jag håller med, eller då säger jag väl 2,5 då, den där viktiga halvpoängen. Ja. Ha, ska vi ta den här konstiga? Okay. Den här konstiga tabletten, det låter så konstigt. En liten mjölktablett. Nej, men. Okej, du får det. Okay, de har väldigt bra förpackningar. Verkar så. Ska vi se. Det här känns ju skumt alltså. Nej. Det är liksom. Jag trodde de skulle vara så pytte. Jag trodde med. För när jag känt det så jag trodde det var sån små fyr. Det luktar typ grädde. Det är en liten rund tablett. Det luktar verkligen. Ja, jag håller med dig.
Det luktar typ grädde. Men måste man ta hela? Nej. Eller ska jag visa på det? Aha, nej, jag stoppar in den. Alltså. Det smakar typ inte heller någonting. Det var ju typ god. Nej, det skulle jag inte säga. Nej, god var kanske en överdrift, men. Nej. Jag ska, nej. Jag måste byta lite av. Jag vet inte. Nej, usch. Alltså den smakar typ så här. Det är ändå någonting bekant. Grädde. Alltså, det känns ju också så här konstigt. Det blev väldigt skumt smak. Ja, för det känns ju så här. Det var inte gott egentligen. Nej, men nej. Aha. Det var inte så vidrigt som den här var. Det här nej, var ju nej, den enda som man kände så här. Liksom. Ja, det där men var. Det är ju inte så här att jag kommer sätta mig med den här till OS ikväll och bara. Anska, alltså, nej, jag kommer inte fortsätta äta dem. Så då är de ju egentligen inte värda. Den här hade jag kunnat druckit upp. Nej. De här hade jag kunnat äta. Ja. Men de här kommer jag inte sätta mig och äta. Nej. Nej. Fast jag tycker inte de var så dåliga. Men då får de äta dem. För jag kommer ju ändå inte äta dem. Ska vi spara typ. Jag vill vänta med den här. För den här tycker jag känns jättegod. Mm-hmm. Ska vi ta den? Då tar vi dem. Och det här är ju då Adrians favvo. Han har ju frågat. Ja, han har, men det var ju där vi sa han har typ en varje dag. Han har ju frågat oss flera gånger. När ska ni göra smaktestet? Jag vill ha de här. Jag vill ha. Alltså. Han tänker ju och tycker att vi nu ska ta en var och sen ska han få äta resten. Ja, vi får alla göra det då. Men vi kanske tycker de är svingoda så vi vill äta upp alla. Han har ändå fått äta redan så. Eller hur? Det roliga var ju att när han åkte hem, hade åkt hem från Thailand. Helikonchips. Ja, det luktar så här barbecue-aktigt. När han hade åkt hem från Thailand, då skickade ju, för Olivers föräldrar var ju kvar. Då skickade ju då hon en bild till mig på ett sånt här stor pack. Med sånt där. Mm. Bara din sons favoritsnacks. Mm. Okej, okay, nu ska vi se. Inget speciellt. Jaha. Alla som brukar kolla på oss vet att Mira och jag brukar gilla chips. Mm. Men jag skulle absolut kunna äta upp påsen. Nej. Men de var ju inte så som andra. De har ju höjt dem till skyarna. Liksom. Mm. Bara, det är supergott, jag köpte det varje dag. Jag vill ha dem. Ja, så var det inte. Det smakar alltså, typ lite annorlunda än baconchips skulle jag säga. Ja, jag skulle säga någon blandning av typ så här bacon, barbecue, paprika typ. Men det har fastnat i munnen. Men jag tycker bäst hittills. Mm. Ändå en femma? Fyra. Ja, okej. Okay. Så vill du ta drickan nu eller den här? Drickan. Spara den till sist. Ja. Okej, okay, och det här var ju då den drickan som också Adrian drack typ varje dag. Han köpte till och med en sån här hem till sig själv också. Till smaktester och till sig själv för att han tyckte det var så gott. Den erkände doften direkt. Mm, det luktar faktiskt. Den här var också läskig. Och den här var det ju då som heter Fruit Punch. Ja, färgerna är ju riktigt liksom. De växer på Halloween. Färger. Ja, typ Halloween. Varför känns den jättelång? Flaskorna, men hur mycket är det i då? Det är en 50 centiliter. Ska jag smaka direkt? Ja, den 50 centiliter, men jag tror att våra 50 centiliter är lite större i omkrets och då är den kortare. Ja, hur kändes det? Säger inget. Han har ju hypat den här för mycket. Han har faktiskt hypat den också. Fast det var ju mer smak i den här än den här. Ja, fast den här smakar typ inte. Jo, det tycker jag. Alltså, smak var det. Men du är lite sugen på chipsen. Jag ser att du är där med armen i påsen. Så då tyckte du de var ganska goda ändå. Fast det bara samt fyra. Ja, men de är inte. Det är det godaste vi har på bordet. Sen så länge i alla fall. Ja, det är det. Men den här kan jag ändå förstå att han gillar. Jag tyckte ändå de var helt okej. Mm. Ja, jag ger nog den. Kanske. 3,5. Ja, men den 5 kanske. Mm. Men det kan ju också vara så här, när han smakar det här nu, för han har ju faktiskt varit hemma ett par veckor nu. Mm. Vi har ju liksom släppt massa annat och det har inte blivit att jag ska göra in. Frågan är om han kommer tycka det är lite gott nu hemma. Mm. För jag menar, där nere kanske det här var det bästa som fanns. Ja. Eller hur? Här hemma finns det ju, oh my god, jag såg färgen på det där. Men det matcha är ju grön. Ja. Nej, det jag skulle säga var att hemma finns ju så annat som är så mycket godare. Ja. Och matcha då är alltså, det är ju te. Ja, precis.
Det där såg inte nice ut, Mira. Är du fortfarande sugen på den och tycker att det verkar gott? Nej. Lägg den här på då. Eller blir helt värsta kladd. Men annars är det ju som en KitKat med liksom. Den har smält redan. Ja, och ändå har vi haft den i kylen fram tills vi liksom skulle börja testet. Man måste göra så här. Jag vet inte, liksom. Nu, den ser ut så. Som en vanlig liksom liten KitKat. Åh, den är helt grön inuti också. Du kan få den. Den stora, ja. Jag vill inte ha den här på kanten. Okej. Okay. Åh, det luktar sjögräs. Jag orkar inte. Svarade du det bästa till sist, Mira? Jag orkar inte. Den här är den som luktar värst av alla. Nej, jag orkar inte. Den här har man inte ens sugen och smaka på. Så jag kan inte sluta lukta riktigt. Eller? Det luktar typ sjögräs blandat med hö. Okej, okay, vi bara gör det nu. Ja, det är faktiskt. Jo, men typ. Faktiskt. Okej, vi bara gör det nu då. Du får spotta igenom muggen om du måste spotta. Eller pappret, du har pappret. Nej, jag spottar. Nej, det ser så äckligt ut då. Ta ett papper för då syns det inte. Ja, du kan gå åt sidan. Okej, okay. Får jag pappret då ifall? Jag har panik. Nej då. Okej, okay, nu kör vi. Ett, två. Nu gör vi. Ja, ja. Ja. Ett, två, tre. Ja, då fastnar det i tanden också. Förlåt. Ja, då är vi tillbaka. Alltså det där var det vidrigaste jag smakat i hela mitt liv. Och nu avdrev jag inte. Jag tror faktiskt det är det vidrigaste. Jag kan inte komma på. Jag har aldrig smakat surströmming i och för sig. Det säger folk är väldigt vidrigt. Men av det vi har smakat. Av det jag ätit tror jag att det här är värsta. Alltså jag tror aldrig det har hänt att jag får in något. Och jag känner att jag är på väg att kräkas. Som ni såg. Men sen får jag ju. Och jag är ju klippt därifrån för att. Och jag sprang till diskon. Fy. Alltså undrar om den här finns i Sverige. Eller om den någonsin kommer till Sverige. Så. Köp inte. Alltså köp inte. Lägg inte pengar. Får man ge minuspoäng så är det totalt minus. Alltså jag vet inte. För att den här var ju mycket värre än den här. Och den här var ju vidrig. Nu får du inte stänga mat och sånt. Men så jag hade. Alltså jag. Ja, den var inte bra. Totalt. Jag längtar tills jag får se av den här smaken. Ja, precis. Vi ska ropa upp dem nu. Men okej, jag tror vi är ganska eniga om att den här är absolut sämst. Mm. Och efter det så är det den här. Det här var de två totalt sämsta. Det håller jag med om jättemycket. Ja. Och sen, alltså, det jag gillar mest. Mira har liksom hämtat sina favoritchips för att få någon annan smak i munnen liksom. Mm. Det smakar så vidrigt. Mm, det gjorde det faktiskt. Mina två topp då, är de här två. Det gröna. Och jag gillar den här också. Ja. Kexen. Mina absolut favoriter, det var nog. Ja, de två. Ja, precis. Ja, precis. Men jag tycker ändå att det var kul att han köpte med och vi fick prova och så. Sen såklart att det finns en massa annat om man är där och liksom såhär. Man hade ju kunnat köpa någonting som hade kunnat vara lite gott. Ja, men han köpte ju de här två som var hans favoriter. Och sen plockade han lite liksom vad som han tyckte kunde vara kul liksom. Mm. Men tycker ni att det är kul att kolla på smakvideos eller på oss överhuvudtaget så likea och kommentera och allting. Kommentera och prenumerera. Yes. Mira kör den här inpratade fast jag sa så här: likea och kommentera så säger Mira. Tumma upp, kommentera och prenumerera. Det som man har sagt så här, varje video i flera år, eller hur? Det är den som gäller. Det är den. Och vad gäller sen då? Följ oss på Instagram där vi heter Mira och Victoria Lam. Så syns vi i nästa video. Och? Jag kan inte säga något mer. Nej. Nej. Ha det så bra. Vi ses i nästa video. Hej då!